göra sig redo. Varsågod Martin Kinnunen. Fru talman, min fråga går till justitieminister Morgan Johansson. Och en nyhet som skapat mycket diskussioner och starka åsikter den senaste tiden är ju nyheten kring en politikers mycket nära relation till en person som dömts för fruktansvärda sexbrott mot barn. Och den här debatten har ju handlat mycket om varför politikern gjorde på det här sättet. Jag tycker kanske att det är ett mindre intressant perspektiv. Min fråga till regeringen och justitieministern är: vad gör en sån här person ute i samhället? Det handlar alltså om grov våldtäkt mot barn vid 22 tillfällen, grova sexövergrepp vid 2 tillfällen och grovt barnporrbrott vid 38 tillfällen resulterade i 9 års fängelse ute efter 6. Varför finns det ingen möjlighet till livstidsstraff vid såna här särskilt grova sexbrott? Tack. Tack för det. Då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Samtidigt vill jag påminna om att enskilda förhållanden inte blir föremål för kammarens överläggning. Varsågod, Morgan Johansson. Tack, fru talman. Nej, jag kan inte uttala mig om några enskilda fall. Däremot så kan jag uttala mig om en frågeställning som sådan. Nämligen den att sexbrott mot barn, där har vi sett till under den förra mandatperioden att vi har skärpt straffen väsentligt. Vi höjde bland annat straffen för de grova våldtäkterna mot barn, gjorde vi under förra mandatperioden. Vi har också höjt straffen för de allvarliga barnpornografibrotten, gjorde vi också under förra mandatperioden. Vi kommer att fortsätta den här mandatperioden att se över straffskalorna just för sexualbrott för att se till att vi har en ännu hårdare syn på just den typen av brott. Det kan jag försäkra Martin Kinnunen om. Tack vare det arbete som vi har gjort så har Sverige nu den strängaste sexualbrottslagstiftning som vi någonsin har haft. Och vi kommer att fortsätta, fru talman, att förstärka den också. Det här är en av våra allra mest prioriterade frågor. Både sexualbrotten men framförallt också att stoppa våld mot och andra övergrepp mot barn. Tack, fru talman. Tack för det.